Idag är det andra advent och det är dags för en ny tävling. Och den här görs i samarbete med Dustin Home och Asus Zenbook. Upplägget kommer vara likadant som förra veckan, det vill säga det kommer finnas två versioner av videon. Och det är upp till dig att hitta 10 stycken visuella skillnader mellan de här två klippen. Alltså inte hur jag säger någonting utan saker du ser här runt omkring dig som skiljer sig mellan de här två klippen. Och det är 10 stycken skillnader vi vill komma åt. Och som du kanske kan gissa så är det den här lilla rackan du tävlar om den här gången. I denna adventslucka hittar vi en Asus Zenbook Duo, en bärbar dator med 2 skärmar. Ovanför tangentbordet hittar du extra skärmen ScreenPad Plus med touchfunktion som gör att du enkelt kan komma åt flera funktioner när du arbetar eller spelar. Slipp tabba ut till OBS samtidigt som du streamar och har stenkoll på ljudnivåer och scener. Bläddra fram favoritartisten i Spotify samtidigt som du skriver eller lägg verktyg du använder ofta när du klipper video eller redigerar bilder. Under huvudet sitter ett rejält batteri som ger dig upp till 22 timmars videouppspelning, en 10:e generationens Intel Core i7, ett Nvidia MX250 samt 16 GB internminne som allt sammans ger dig ordentligt med kräm. Och, inte att förglömma, 512 GB SSD. Allt i ett nätpaket på 1,5 kilo. Så har vi att den var värd hela 17 000 kronor. När du tror att du har hittat alla de här 10 skillnaderna mellan klippen, då beger du till sajten, fyller i formuläret och har du alla rätt så är du med och tävlar om en Asus Zenbook för 17 000 kronor. Lycka till!